Nu ska vi stå här och se om man kan dra hit. Bara till er och trycka ner dragen. Som helvete motor. Det är inte så bra. Okej, då har vi kopplat. Victor Nolle till draget. Stopp in bana. Nu kommer Nolle. Ta några djupa andetag, ger tummen upp. Han siktar på 100 meters skylten och så tänker han ta med fan ingenting. Han gör inte gammig. Ja, det var lite tufft. Det blir lite grovigt. Du får en försök till. Det blir ju på det där. Ja, nu! Ta det! Hosta huran, rätta huran lite grann. Vi drar av 6 meter. Inga problem. Ta det! Ja, nu har du nog där. Nu var det som han vägar lite grann. Ja, nu